Det börjar med att en dokumentärfilm spelas in här i Haralds. Och det handlar om tre grabbar från Stockholm som skulle ut och söka sina rötter på landsbygden och bygga en trädkoja. Jag tog med mig den här idén och tanken då till, på en fiskeresa till Ryssland. Och med i den här gruppen var det ett antal svenska arkitekter då, som reser med mig och fiskar. Så jag presenterade idén vid lägerelden en kväll. Och de tyckte det var en fantastisk idé och nappade allihopa. Man bygger också på de ekologiska värden som finns och sparar naturen runt omkring. Sen att man ska ha ro och lugn också. Det är som är tanken här.